varit i Uddevalla och föreläst och snackat om YouTube och om mens och om hur det hänger ihop för mig och varför mensen är otroligt tabubelagd och varför jag tycker att det är fel. Så när jag gick i skolan så tyckte jag att mensen var ganska jobbig, att det är någonting som man verkligen så här, alla osynliga regler säger att det är någonting man ska gömma. Och man har redan ganska mycket i sitt liv som man tycker är jobbigt. Och tror att speciellt när man typ växer och är ung, att man kanske tycker skolan är jobbig. Man kanske så här är osäker på vad man har sina kompisar. Man kanske inte kommer överens med sina föräldrar. Och när då man så här helt plötsligt börjar blöda mellan benen, man bara wow, tack. Det här behövde jag verkligen just nu. Och att man liksom då känner att man inte ens kan prata med någon om det. Välkomna hit, kära publik. Tänk om jag skulle ta och göra någonting bra som betyder något för någon annan än mig själv. Och när då kanske framförallt killar tyvärr som liksom inte ens tillåts lära sig någonting om det, för att de sätts i ett annat klassrum när man ska börja snacka om det, då fattar jag att man kanske ser det som något kul, någonting man kan skämta om. Så jag hoppas att det finns, att det liksom, man börjar ta det för vad det är. Att det liksom, kom igen, det är lite blod. Det är ingenting vi behöver använda för att få folk att känna sig värdelösa. Att röja minor är riskabelt och kostar mycket pengar. Och idag har vi inte ekonomiska resurser till detta. Vi är en ungdomssektion under FN-gruppen i Uddevalla. Vi har ju en kampanj som vi arbetar med som heter Mina. Det handlar om att sprida kunskap om hur minor kan konstrueras. I det här fallet så konstrueras de här minorna för att skada eller döda barn. Men tyckte du att det kändes som att budskapet kom fram? Ja, det tyckte jag. Mm. Det var jättemånga som vi har fått jättebra respons och så. Det här är alltså gänget som satt och spånade idéer. Och ja, vad kom ni fram till inför den här dagen, Chloe? Vi har kommit med idéer, bollat mycket fram och tillbaka om vad som är intressant att göra, vad man kan hitta på utöver den här föreläsningen. Saker som är viktiga att lyfta, liksom, feminism och jämställdhet. Jag gillar att diskutera feminism och jag gillar att prata och liksom göra att få folk att förstå vad feminism är. För det missförstås ofta eftersom man har så många fördomar om vad det skulle kunna vara, så här manshat och sånt där. Och det är det ju inte, det är inte det ligger i, utan det ligger i att det ska vara jämställt mellan kön och sådär. Så det tycker jag. Vi gjorde så att vi satt och pratade och så kom en tjej, Matilda, här på att det skulle vara kul att få hitta Henrik. Hon har vunnit Guldtuben 3 gånger. Hon har varit programledare i både radio och tv. Hon är en av Sveriges mest populära vloggare. Har aldrig pratat inför 2000 personer tidigare på samma gång. Jag tror att mitt rekord ligger på 500 kanske. Så det var väldigt kul. Jag var lite rädd att jag skulle typ tappa folk i och med att det är så mycket folk och de sitter jättelångt bort att man kanske inte får med dem hela tiden. Men det kändes bra tyckte jag. Det kändes jättekul. Det kändes som att de lyssnade och var glada och uppskattade det. Ge en riktigt varm applåd för den modiga, fantastiska Klara Henry! Inte alls, men jag kan tippa på att ni ser fruktansvärt söta ut. Är det bra? Jag hörde inte riktigt vad ni sa där. Är det bra? Ja! Är ni pigga? Nej! Har ni ätit frukost? Jag tyckte det var asbra. Jag satt och skrattade hur mycket som helst. Sen så när hon tog upp saker som man liksom kände att ja, men det här har jag faktiskt varit med om eller det här kan jag relatera till. Så ja, jag tyckte det var genomfört och väldigt genomtänkt och alla grejer som hon liksom lyfte upp var ju väldigt aktuella och väldigt liksom viktiga. Det märks att hon visste vad hon pratade om liksom och det var väldigt så här, genomtänkt och så. Tycker jag. Väldigt bra tema också tyckte jag. Mm. Väldigt alltså, aktuellt och väldigt viktigt att man pratar om, som Klara sa flera gånger i sin föreläsning. Och jag är väldigt glad över att skolan fixar det här, för det är, jag tycker det är, har varit jättebra. Jag brukar måla typ menskonst och lägga ut på Instagram, för det är ganska kul att typ provocera. Nej, men så, här. Och så det är mest för att jag gör det på skolan, och så hade jag det som passade till det här, eftersom jag Klara pratar så mycket om det. Alltså jag har typ gjort dem när jag har mens, för att det är så här saker som är bra under mens, och typ den här, alltså jag
Det mesta är bara så här små kladdar, så jag vet inte riktigt. Det är egentligen inte mycket tanke bakom dem, men jag har försökt vara lite så här normbrytande. Mestadels. Ja. Eleverna har verkligen varit på tårna och de har liksom yes, yes, yes. För att det är någonting som de tycker är viktigt och så lyfter de det. Och det är roligt att alltså, killar har också engagerat sig mycket för det här. Så att Klara är verkligen någon som pratar för alla. Så att lyssna på ungdomar och få dem att göra saker. Super. Jag tycker det är skitbra att skapa sådana dagar. Just för att jag tror att många unga har en känsla av att man typ vill göra skillnad. Eller man kanske har något ämne som man bara, det är fel, varför är det så? Men att man inte känner att man kan liksom få utlopp för det. För att man väldigt ofta tror jag känner sig ganska liten i ett sammanhang som är mycket större än en själv. Så jag tror att sådana här dagar är svinbra för att uppmuntra folk till att våga typ ta ett steg, höja rösten eller göra någon form av skillnad. För att man kan. Och att det behöver inte vara så svårt.